Hej alla hundvänner! Jag har fått frågan då och då om hur jag liksom förvarar mina nosework-grejer. Mina behållare och liksom allting som har med nosework att göra. Hur förvarar jag dem och hur tänker jag? Och nu ska ni få kolla in i mitt nosework-rum. Här inne har jag två avdelningar. Två avdelningar som är vitt skilda åt och inte får röra varann. Här till höger finns det några lådor och krukor och andra saker. Och de är... Där ska det vara doftfritt, förstår ni. Mm? Här är alla liksom behållare och annat som jag aldrig har haft doft i. Aldrig har haft nosework doft i. I den här trunken har jag väskor. Ser ni va? Väskor i parti och minut. Så släng då för guds skull inga väskor. Även om de är fula och konstiga. För ni ska ju ha dem till nosework. Och blir ni lika nördig som jag så kan ni också fara och köpa såna här väskor. Ja, ni skulle ha sett hur det såg ut när jag var på... Ja, vad var det? Rösta tror jag. Och köpte 10 såna där väskor. För 99 kronor styck. Fulla kundvagnarna med där till. Det var några som tittade konstigt på mig och jag bara... vi är ett gäng... Det är ett fotbollslag som ska åka utomlands. För nosework hade ingen förstått. De hade inte fattat. Men ni fattar ju, eller hur? Här i mitten har vi också en avdelning. Jag ska se om vi får in bilden här. Doftfritt i alla fall är det här. Vi fortsätter med många sådana. Det är bra att ha när jag har kurs. För då ska ju många grupper kunna ha som sitt eget kit tycker jag. Så då är det bra med många olika sorters behållare. Här är olika former av krukor. Det här är sådana gamla stora korvburkar som egentligen min mamma hade till blomkrukor under en period. Men sen tröttnade. Då kunde jag ha det till nosework. Här uppe är såna här små matlådor som du lätt köper på Coop. Fem stycken för typ ingenting. Så borrar man lite hål. Så har man såna. Äggkartonger är bra att ha. Här har ni såna här bestickkorgar. Bra att ha, lite skramliga, men såna här hittar man ju ofta på roliga ställen. Och de här, såna här har jag hittat på min Coop. Restaurang, alltså restaurangen på Coop, de ställer ut sådana där och säger ta snälla, plocka bär i dem eller gör vad ni vill. Och jag har dem till nosework såklart. Och sen här då, är någon som vet vad det här är? Jo, det är bromskivor. Perfekta, tunna och bra. Går inte att mosa och så sätter du doften här under. Inte på de doftfria såklart, men jag har ju några med doft också. Och de tycker jag också är superbra att träna med och du får dem ofta gratis från en verkstad. Då ska vi kolla in den doftiga sidan. Alltså, grejer med nosework-doft. Det har vi i den här hyllan. Och jag brukar effektivisera när jag har tränat. Att jag håller inte på allt för ofta. Ibland gör jag det, men inte jätteofta. Rycker jag bort möbeltassan efteråt. Och jag diskar då definitivt inte. Utan alla de här grejerna, de är mina nosework-grejer för alltid. Liksom. Så att jag ställer in dem här till exempel. Och så kan den här möbeltassen få vara kvar. Men nästa gång jag ska träna så river jag bort den där. Och sätter dit en ny. Och sätter på ny doft. Så är det. Här ser ni en möbeltass som är kvar också. Den kommer jag byta ut nästa gång jag tränar. DVD-band. Superbra att ha. Ni ser här är en gammal doft kvar. Men det är också för att bli extra tydligt att jag vet vilka som är vilka. Här ser ni ett gammalt märke här då, så att man vet vilken bromsskiva som är den rätta. Så då har jag två sådana som jag kan ha doft i också. Och en korvburk såklart som jag kan ha doft i. Möbeltassen är kvar. Den rycker jag bort och sätter på ny doft när det behövs. Här har jag också lite såna här plåtburkar. Till och med vet ni. Ni ungdomar vet ju knappt vad det här är. Det kallas kassettband, förstår ni. Nu är det förvisso bara fodralen
kunde. Man kan ha kassettband i också. Ja, inte där. Mm, men det vet ju bara vi gamlingar vad det är för någonting. Och så har ju de där kopburkarna med doft. En verktygslåda här uppe som har haft doft i sig. Den får fortsätta att vara där. Och ni vet alla de där väskorna jag köpte. Jag köpte ju några så jag kunde ha doft i också. Och jag har haft ett litet system. Att den här har jag haft lagerblad i. Den här har jag haft lavendel i. Den här eukalyptus. Och så har jag haft den här typ så här mix. Den här kan jag ha allt möjligt i. Men egentligen spelar det inte jättestor roll. Jag kan blanda och ha lite olika doft hur som helst. För jag menar, för hunden spelar det ingen roll. Doften är ju värdefull om de har tränat på den. Mm. Här i den här ryggsäcken har jag alla väskor som har haft doft i sig någon gång. Och här hittar ni ofta de här svårare, ni vet. De här täta skinnväskorna eller plastväskorna, de är bra att träna på. Och i de här sätter jag in en T-sil ofta med doft och drar igen ganska så nästan hela dragkedjan. Så brukar jag träna när jag har väskor. Här är en skräpkorg för att ibland när jag ska rycka bort de här gamla tussarna från dem och slänga bort så vill jag ha det nära och behändigt. Så jag slänger hit dem. Och sen sätter jag på nya och tränar. Och den här burken eller den här papperskorgen får ju stå nära de doftiga. Så behöver det inte bli några frågetecken där. Och då förstår ni att jag skulle aldrig någonsin ta en doftig låda här. Och lägga in bland de här lådorna här. Oh no, det skulle jag inte göra. För vad händer då? Ja, då har ju den här lådan liksom smittat av sig. På de andra lådorna och så blir det till slut bara som ett litet mellanmjölk för hunden att alla lådor luktar lite grann. Så doftfria lådor där, doftiga lådor som det har varit doft i, de får vara här. Jag kom på att jag ska visa här då. I en sån här gammal doftlåda har jag ju gamla en massa CD-fodral som jag också har haft doft i. Så de förvarar jag här i. Och jag har även, jag har som sagt lite DVD och en del VHS har jag i någon sån här. Så här är de doftiga. Och sen har jag de doftfria på ett annat ställe. Här ute i stora hyllan och i stora rummet har jag såna här lådor. Och här i hittar vi doftfria CD-skivor. Och vi hittar VHS och sånt. Och de är här bara för att ibland använder vi lådorna också som till olika grejer att ställa eller barrikadera eller lyfta upp saker och göra. Så därför får de vara här lite av utrymmesskäl också. Och dessutom är de ju doftfria så det spelar inte så stor roll var de är. Så nu har du fått en liten inblick i hur jag förvarar nosework-grejerna. Så hojta till om det är några fler frågor eller något annat du vill att jag tar upp eller visar hur jag brukar göra. Ha det gott så länge!